Strax ska jag träffa en riktig språknörd. Eh, jag är nyfiken på hur AI kan användas för kommunikatörer och eh, copywriters, eh, till exempel ChatGPT. Hon har undervisat i det här, bland annat om hur man använder AI för att skapa effektiva texter. Hon håller kurser på Bergs. och hon har grundat eh, Stockholms eh, skrivbyrå ett företag som hjälper andra organisationer då att eh, kommunicera i text. Eh, hon är ingen tekniker, men hon såg direkt möjligheterna med eh, generativ AI och kastade sig över det här och började, började skriva texter med AI direkt. Eh, hon har en väldigt lång vana av att skriva texter som eh, fungerar bra för människor att förstå, men också som fungerar för maskiner, till exempel med sökordsoptimering. Det ska bli jättekul att träffa Anna Kleinicks Magnusson. Lyssnare, välkomna till en AI till kaffet. Jag heter Markus Veiland och idag har jag med mig Anna Kleinviks Magnusson. Välkommen. Tack, vad mysigt det känns redan. Ja, jättekul ja. att ha dig här. Tack! Jag vet ju att du är ganska seriös med din havregrynsgröt, så ja. jag är nyfiken på vad åt du till frukost idag? Hur var Ärligt. Nej, jo, jag åt, nej, jag åt inte havregrynsgröt. Jag åt faktiskt en liten hembakad fralla, som hade blivit kvar från helgen. Ja, okay. ja. <laughs> men det var havregryn i. Undantaget som bekräftar regeln. Ja, när jag är dålig på att äta frukost, men om jag äter, det är mer lunch för mig. faktiskt. Ja, okay. mm, mm. Kul. Mm. Eh, jag undrar, hur var det för dig, liksom när du första gången skrev någonting med AI? Alltså när du, när du första genererade någon text, kommer du ihåg det, liksom, det tillfället? Alltså jag, jag kommer inte ihåg exakt vad jag skrev, men jag kommer ihåg känslan. Det var nog samma känsla som när jag upptäckte internet. Ja. Alltså, wow, det här är så coolt. Det här kommer förändra en massa grejer nu. Ja. Och, eh, jag blev förälskad i internet och jag känner nog likadant nu med AI. Jag tycker det här är ah, så otroligt häftigt. spännande. Så du såg, direkt, alltså du såg det direkt som en möjlighet? Ja, det oh. gjorde jag nog. Men jag älskar nya saker, ah. så att det kändes nog väldigt kul. Ja. Och vad, vad, liksom, vad gjorde du? Började du generera alla möjliga texter, eller vad hände? Ja, men jag tror nog att jag gick ganska snabbt in från första lite så här... Jaha, vad kan du hjälpa till med då? Ja. <laughs> till att ta fram träningsprogram och middagsveckoplaner och marknadsföringstexter och mm, nya affärsidéer och ja. var ska jag åka på semester och ja, men lite allt möjligt. Men är det här liksom entreprenören i dig, som var okej, okay, vad kan jag använda det här till? Är det så du tänker med allt, eller var det, var det just med den här typen av teknik? Nej, men jag tänker nog... Alltså, jag... Älskar jag är inte så teknisk, men jag älskar teknik. Jag älskar teknik när den funkar och jag älskar när den är på min nivå. Ja. <laughs> och Det gör att jag eh, signar upp mig på alla nya verktyg jag kommer över, alla sociala kanaler. Alltså, alltså, jag tänker om man inte ska lämna digitala spår efter sig, så är jag så körd, ja. <laughs> för det här har jag gjort i <laughs> ja, 25 års tid. Ja, um, ja, nej. Ja, jag ser det Men jag som känner lite sådär också, liksom, mm. jag har Google Home hemma och skaffade mm. det jättetidigt och liksom slänger ut min persondata också. Men det är lite så här, jag känner nästan en plikt att, att liksom testa, att gå först och se vad är det som blir obekvämt och, och konstigt. Och visst, det är ju lite märkligt när typ den helt plötsligt hoppar in i en konversation som man har där hemma vid köksbordet eller något, tror att man har bett om något. Verkligen. Nej, men, eh, ja. Nej, men jag håller med. Jag ser det också som mitt eh, arbete, men jag blir också liksom, lycklig av att eh, tekniken kan hjälpa mig att eh, skynda på saker, strukturera. Eh, det som är roligt nu med ChattGPT är att den dessutom är ett bollplank för idéer. Mm. Det känns nytt. Och jag tycker det är en av de bästa grejerna att använda den till. Alltså, jag, jag gillar verkligen något så här. om jag ska hålla ett föredrag eller någonting, så här, men... Nu är du en i publiken här och jag har berättat om de här sakerna. Vad vill du fråga? Eller, ja. jag, jag tänkte tänkt lägga upp det så här. Vad tycker du om det här? Liksom, eh, det är häftigt att man, att man ändå kan få ut någonting av det. Ja, men verkligen. Jag tror att det också är någonting Om man inte är van vid att använda chatgpt eller något AI-verktyg överhuvudtaget, så tror jag att det är en av de grejerna, som mm, kanske tar lite tid att förstå, att jag ska inte göra svaren. Det är lätt att bli för snäv tror jag i sina sökningar. Det roliga är ju att öppna upp helt och bara ta nytta av den här omvärldsbevakaren på något sätt. Ja, just det. Precis. Uh. Nu har den ju kopplats på till internet också, Ja. så det blir ju spännande. Jag har inte hunnit testa så jättemycket, men, men man uh. kan ju få möjlighet att liksom söka mot eh, informationer ut. Det kanske öppnar uh. upp för ännu fler ljuscase, tänker jag. Ja, jag hoppas att den blir lite mer sanningsenlig och, Ordentlig då kanske? Ja. <laughs> inte helt säker på det, men vi, vi, får, Nej, vi får se. se. <laughs> vi, vi hoppas på det. Ja. Eh, vad är det för typ av texter som passar att generera med AI, då, tycker du? <clears throat> alltså, jag tycker att det passar om man, har, om man sitter på kunskapen själv, eller om man har all fakta redo på något sätt. Då tycker jag att det kan funka. Mm. Eh, personligen gör jag alltid små delar av texten, Eh, att, att be eh, AI ja, ta fram en stor och lång text tycker jag inte blir så bra. Det blir oerhört mycket bearbetning. Ja, det. Det, då går det snabbare att göra det själv tycker jag. Ja. Eh, sen är det ju fantastiskt om man tänker att man skulle skriva fiktiva texter. Eh, då tror jag verkligen att man kan ha, ha stor nytta av det. Ja. Äh, men det, är, det är spännande. Men Nu är du jätteduktig på att skriva också, så jag tänker att så här, en del av de som lyssnar <laughs> ja. kanske ja. inte är det, utan så här, tycker Nej. det är jobbigt att skriva ett vanligt mejl mm. eller liksom, eh, formulera ett brev, eller ja, om man ska skriva lite formellt, om man är inte är van vid det. Eller mm. såna saker som, jag tycker det är ju skönt, till exempel när jag skriver på engelska, om jag behöver skriva ett Liksom korrekt mejl på engelska. Mm. så tycker det kan vara skönt att köra igenom ChatGPT, och sen så är jag aldrig nöjd, men jag har en utgångspunkt. Liksom. Ja, men verkligen. Nej, men alltså, eh, det där är ju, jag, jag jobbar ju dagligen med att skriva text, liksom, och har gjort det under väldigt lång tid. Eh, och Det gör ju också att ChatGPT passar mig så bra, därför att då får jag säga vad jag vill ha. Mm. Sen finns det en massa andra textverktyg, där man får mer hjälp. Eh, som jag kan tänka mig i toppen, om man inte har kunskapen om målgruppsanpassning och kanaler och sånt. Eh, och Jag kan också tycka mig se att folk, som inte är så bra på att skriva, att de blir väldigt nöjda med det som kommer ja, ut. Just det. <laughs> <laughs> och det där är ju lite grann en fara. Alltså, jag, tänker om man har, jag jobbar ju mycket liksom med varumärken och ja. marknadsföring, och har man då byggt ett varumärke under lång tid, så kan det ju vara lite riskabelt att eh, liksom bara få ut texter snabbt köra ut dem Exakt. och så har man inte själv riktigt koll. Det är väl det jag, jag så tänker i förhand Jag såg en text faktiskt i morse på vägen till, till att vi skulle spela in, mm. så att jag läste lite på, på LinkedIn och så var det några som hade lagt ut, en, ett konsultbolag som hade lagt ut en text som handlade om så här. Eh, GPT-4 och vad man kan använda de här språkmodellerna till och så där. Mm. Och den var så himla uppenbart genererad av ja. <laughs> en språkmodell. <laughs> Förmodligen dessutom inte GPT-4 som de skrev Nej. Med, utan antagligen GPT-3,5. Liksom ja, den var så här, ja, men det var punktlistor, det, liksom, ja. Ja, det var verkligen så här Jag kunde känna igen formatet. Känner du att du har fått ett öga för att liksom se okej okay, det här är genererat? Ja, alltså jag tycker det. Ibland kan jag verkligen tänka, ja, just det. Och, och jag tycker att det är extra tid på Linkedin, där väldigt många inlägg håller samma form. Och, alltså jag förstår att det är kombinationen i ChatGPT, eller GPT 4, och eh, någon form av publiceringsverktyg, ja. för att när alla andra sover liksom, ja. eller har då är det några <laughs> som bara fortsätter att pumpa ut inlägg ja, i samma det. format. Oh. Vad tycker du är tydligaste liksom, tecknen på att det här är AI-genererat? Jag tycker nog punktlista och upprepningar. Jag tycker ja. den, den har en tendens att så här använda samma formulering flera mm. gånger i en text. Ja. Så att den säger typ att eh, generativ AI är bra för att, och sen ja. så går det en liten bit och så står generativ AI är bra för att, och sen så kommer det en gång till. Just det. För då kanske man har bett så här, lista fem anledningar som varför generativ AI är bra. Och mm. då försöker den så här vara en duktig AI och följa det där så till punkt och pricka. Liksom. Tänk det är jag. ändå det gulligaste, tycker jag. Ja. Jag får ju lite känslor för min AI. Ja, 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 för just för att den är så duktig och hjälpsam och vad jag än ber om, så säger den 'Självklart!' eller ja. 'Jaha, nu förstår jag lite bättre vad du menar'. Alltså, den har så himla vänligt, så vänligt inställd och så hjälpsam. Ja. Så att när Fast den är jag också om... nästan lite väl För inställsam? Ja, alltså liksom man säger så här, ändra på det där, så ändrar den på det, även om det var bättre innan. Liksom. Ja, det är väl det där som är faran. Jag har ju varit med om också att jag har fått ut information och så har jag sagt, har du källa på det här? Mm. Och så har jag fått ut url som inte är alls på riktigt, precis. utan den har bara hittat på. Exakt. Och Då känns det som att det är för att liksom, ja, leverera i alla lägen, även om det inte är sant. Exakt. Farligt. Ja, men det är ju lite farligt. Mm. Jag tänkte på en annan grej, det här med, med kunder och så, som kommer och saker. Mm. Jag tänker att beställa saker. Det måste ju vara en utmaning när man jobbar med, kanske för allt med, med skriven text, för att alla kan skriva, i varje fall nästan alla. Mm. Och, eh, och då så känner man kanske att, liksom, ja, men jag, jag är bra på att skriva, så här kommer jag med mina tips till er som contentbyrå eller så där och, och liksom eh, skriv det här på det här sättet och jag tyckte det, det där var inte så bra, gör så här istället och så där. Det får man ju leva med, mm. tänker jag, när man har kunder. Ja. Men det som är risken nu är väl kanske att man genererar den här texten med ChatGPT och har inte riktigt öga för texten, då. så att man, man ser inte skillnaden på det, som en professionell kommunikatör har skrivit och eller copywriter, och det som har skrivits av ChatGPT och så tycker man att ah, det här var väl förträffligt och dessutom gör den precis som jag säger, och den säger aldrig emot. Liksom. Att det finns en risk där. Verkligen. Nej, men det, så är det ju och eh, jag, tror att vi kommer att, eller jag tror att många kommer att bli förtrollade av snabbheten och eh, All tid man kan spara och att man blir helt självgående i textproduktion. För många mm. kämpar ju med just det. Det är jobbigt att skriva, det tar emot, det tar för lång tid. Även i hela team så tar det för lång tid. Så det här är ju ett fantastiskt instrument liksom för att skynda på grejer. Men jag tror att den största faran är att och det är, oavsett om man använder ChatGPT eller inte, så är den största faran att man inte vet vad man håller på med. Mm. Alltså att man inte har ställt sig frågorna, vad är den här textens syfte? Ja. För att ofta så är varje text en del av någonting större. Mm. Det är många texter som samspelar, så jag måste veta vad just den här texten ska göra och vad den som läser ska göra när texten tar slut. Och vem den är skriven för. Ja, alltså. vad är det för målgrupp? Liksom vad har den, de personerna som ska läsa det här, vad har de för förkunskaper? Liksom hur mycket ska jag berätta? Vad ska jag inte berätta? Det är nästan mm. det viktigaste, alltså att prioritera och välja bort saker. Det är, är, vad heter det, GPT-4, bra på att målgruppsanpassa, tycker jag. Om man säger åt den, den här texten är skriven för VDR eller den här skriven för elever eller någonting så där. Tycker du att den... Ja, men Jag tycker att den är ganska bra på ett sätt, men väldigt ofta, om jag, om jag ber någon om hjälp och säger så här, jag ska skriva ett blogginlägg eller en artikel om det här och det här. Kan du ge mig förslag på en struktur? Mm. Då kanske Den, den vi gillar ju punkter, då kanske jag tar upp fem punkter. <laughs> det är oftast två av dem som jag vill byta ut, känner jag. Ja. Där jag känner så här, men det blir för allmänt, eller det blir liksom för floskligt, mm. eller det här är för självklart. Och då vill jag, sätta liksom min egen prägel på mm. det och personligen, eftersom jag vill framåt så mycket och jag vill liksom ha nya verktyg för allt, så känner jag att oavsett egentligen vad jag skriver om, så vill jag ge min läsare en, ett konkret råd eller tips, som är användbart mm. eh, för att kunna göra någonting. Och det tycker jag ibland att det inte Leverera kommer fram. Närliga, liksom. ja, mm. det är vad spännande. Vad är det för texter som man inte bör generera? Du nämnde ju långa texter, att det liksom inte är optimalt. Då är bättre att dela upp det i små Ja, bilder. alltså och, eh, Så som vi jobbar på, på mina företag ja. <laughs> eh, men Till exempel på Stockholms skrivbyrå, där vi skriver mycket om komplexa ämnen. Det är mycket om IT, ja. det kan vara liksom bank, finans och eh, också avancerad teknik. Som företag, sen skulle vi skriva om eh, signalteknik för spårväg. Ja. <laughs> alltså, då måste vi ju prata med någon som är Precis. skitduktig på just ja. det här. Det skulle ChatGPT aldrig klara av och ge Nej. oss de rätta svaren. Så och att ta de svaren och köra in dem i ChatGPT, alltså, ja, det skulle hjälpa oss lite grann, men mm. ändå inte helt, därför att vi som har lyssnat eh, kan sätta ihop det till en bättre text. Mm. Och jag ja. tror att det är det man ska komma ihåg, att liksom den mänskliga hjärnan är ju så otroligt... Eh, ja, men vi har ju förmåga att göra så många kopplingar. Så att när man ska skriva en text så tar man ju hänsyn till otroligt många olika saker. Alltså vad är det jag ska skriva om? Vad är det för kanal? Vad är det för målgrupp? Vad, hur snackas det just nu? Liksom, vad är lämpligt och inte lämpligt mm. att ta upp? Vad ska jag för tonläge? Eh, vad vill vi liksom kommunicera? Ja, men det är otroligt mycket saker och det där sker blixtsnabbt snabbt. i alla fall när man då är en van copywriter eller digital kommunikatör eller vad man nu är. Eh, och där tror jag att ChatGPT alltså, är ännu snabbare, men har inte riktigt den rätta känslan, Nej, i alla fall inte än. Nej. Nej, det blir ju spännande att se mm. också hur det, hur det utvecklas. Det mm. kommer ju liksom mer och mer hela tiden. Verkligen. Jag har ju märkt till exempel på LinkedIn, att den så här kan välja smileys åt mig, mm. vilket jag tycker är rätt skönt, för det är, det är en jobbig ja. del, att sitta och leta igenom vad som passar till den här texten. Jag kan slänga in mitt lilla inlägg och krydda med lite smileys. Jag tycker det är trevligt att den gillar olika ja. den, den är väldigt duktig på att ta fram sådana förslag och, ja. och har ofta med det som förslag när man ska skriva en text för sociala medier, ja, så precis. kommer det liksom. Och det kanske passar ibland. Ja. ja, jag tycker det passar. Jag gillar dem. Ja, vad kul. Mm. Den som betalar för ChatGPT mm. får ju även GPT 4 tillgång till det. Hur stor skillnad tycker du det är mellan alltså Jag tycker ju att GPT 4 är bättre. Men jag ska också säga att sen jag började betala, så har inte jag jämfört så himla mycket. Nej, Och jag Men vet det... att 3,5 Ja. Säger man så ens? Ja, men det kan man väl säga. Jag har GPT, ja, ja. GPT 3,5 men, <laughs> ja, men det är den som ligger i botten. Där <laughs> ja, men precis. Alltså, jag har ju förstått att den är bättre på vissa saker, men jag tycker att i mitt eh, arbete så tycker jag att GPT 4 är absolut bäst. Den, ja, alltså den enda anledningen när vi har använt det är väl för att det är snabbare egentligen. Mm. Mm. Så att, och billigare mm. om man använder det via API. Ja. Så, men, mm. men jag håller med dig, men jag har inte gjort jättemycket jämförelser heller. Nej, jag tycker också att det är svårt. Jag, jag testar fortfarande runt så otroligt mycket och skriver olika typer av texter, så att jag, liksom inte, jag har inte arbetat så strukturerat, så att jag är utvärderat på det sättet, utan det är nog ganska mycket känsla för mig. Ja, och praktiskt. Liksom, ja. Kan ja. Du håller ju kurser också, mm. eh, för de som vill lära sig att skriva med hjälp av AI, eller med, med ja. stöd av AI, kanske man ska säga. Ja. Eh, vad har du lärt dig från de som kommer till de här kurserna? Eh, det tydligaste är väl att vissa organisationer är väldigt strikta med att stänga av det här, för det kan bli svårt att hålla kurs, om man träffar på någon som inte har verktyget. Just det. Ja, det är en sak. Men det är intressant. Alltså, det är intressant. Grej. Ja, det, jag tycker att det är spännande att se hur, eh, hur vi famlar i vad får man göra och inte? Hur ska vår organisation göra? Eh, de som jobbar med kunder, mm. ska de Ska de föreslå att man kan använda det här? Ska de göra det i smyg? Ska mm. de vara öppna med ja. det? Eh, vad är riskerna? Hur ska man bete sig? Det är, ju här, det, det är liksom stora frågor, som inte har några riktigt tydliga svar, och där vissa organisationer har kommit långt och andra inte ens har börjat tänka på det. Har du någon rekommendation, liksom, hur man ska tänka? Ja, men jag tycker nog att man ska titta på det på flera nivåer. Alltså, dels ser jag fram emot EUs Eh, mm. riktlinjer, även ja, ja, ja. om det såklart kommer bli otroligt jobbigt. Det blir väl en ny GDPR-arbete ja, som måste göras, som just alla kommer sucka över, ja. men jag tycker att det känns otroligt viktigt i det här läget ändå, att, liksom, att det finns eh, några som tänker till tillsammans. Mm. Sen tycker jag att man på organisationsnivå ska komma ihåg att man inte kan stoppa utveckling. Mm. Jag tror inte att det är rätt väg att säga nej och stopp och vi ska inte ha det här, för då hamnar man efter direkt. Mm. Eh, men vi kan använda det, men vi ska göra på det här sättet. och Till exempel om vi använder de här verktygen för att hjälpa uppdragsgivare, eller kunder eller samarbetspartners, så är det nog bra att vara öppen med det, mm. så att alla vet vad som gäller. Ja, sen så tänker jag att nu, det är klart, man kanske inte ska klistra in sina hemlighetsstämplade dokument liksom in i ChatGPT och, och, liksom be, och få, be att den ska sammanfatta dem. Det är ju dumt. Men, eh, vi googlar ju också en massa saker och det kan ju vara så att, ja, ett bolag som har problem, aha, men man googlar på kontrollbalansräkning, eller på rekonstruktion eller på någonting annat. Det säger ganska mycket om någon skulle snappa upp det här liksom, och se. Det, det är liksom de här eh, grejerna, som, som vad heter, eh, företaget håller på att fundera på just nu. Verkligen, men jag tror att väldigt många eh, är omedvetna om hur mycket spår vi lämnar efter oss och eh, att vi, som du säger, vi gör redan det. Liksom. Det är inte jättestor skillnad. Men nu är det något nytt och nu känns det väldigt obehagligt. Mm. Liksom. Eh, men jag tycker också att man ska ha ett snack med sig själv om det här och liksom fundera över För det jag nästan är mest orolig för, tror jag, det är att vi sprider osanningar omkring oss utan att ha koll på det. Och att vi eh, sprider eh, värderingar som vi egentligen inte tycker är okej. Okay därför att det är väldigt lätt att bli förtrollad av språket, som ChatGPT ger oss. Alltså vi slänger in något och får snabbt ut en text, som känns så här, wow. Man kan bli lite imponerad. Liksom. Eh, men då måste man komma ihåg att det behöver inte vara sant. Och eh, nu använder det här verktyget liksom väldigt mycket material som underlag. Eh, och Det betyder att jag kan få ut egentligen vad som helst. Och Där mm. känner jag att vi har liksom, senaste åren jobbat mycket med Eh, ja, men liksom inkludering, jämlikhet, yeah. demokratiska frågor, i alla fall liksom i vår del av världen. Och det känns som att det är otroligt viktigt att det arbetet förs framåt, inte att vi backar det jättemycket mm. nu, för att vi tittar på gammalt, gammalt material. Om man säger. Så där, där tror jag att vi måste hjälpas åt. Exakt och där tänker jag ju att eh, risken med att, eh, att den har sett allt det här materialet, och så. en grej är ju att den så att säga, inte riktigt hänger med i hur texterna har uppdaterats. Mm. Jag vet faktiskt inte om de har viktat träningen på något sätt, så att den, så att den ska lära sig mer från det som är liksom det senaste eller inte. Jag vet inte heller. Men, eh, men jag tänker att, den genererar ju bara nästa ord, ja. det är så den är byggd. Ja. Och, och det är ju därför den blir så väldigt eh, vad heter det medgörlig och så också, för att mm. den försöker se hur texten sett ut hittills, och hur kommer texten att fortsätta och så ja. genererar den ett ord, som är hög sannolikhet liksom, mm. att den, det skulle kunna komma härnäst. Och Visst, den planerar i förväg, annars skulle det inte gå att göra på det sättet, men, men den har ju ändå en tendens då att skriva på det sätt som redan är skrivet, men också på att eh, låta på det sätt som folk låter. Och Det är ju därför den är så självsäker och övertygande, och, och liksom för att de flesta texter är så. Mm. Men de flesta som skriver vet ju också vad de skriver om, tänker jag. Just det. Mm. Eh, och det är inte säkert att den gör, men den låter ju precis lika övertygande, även när den hittar på. Ja. Det var någon som sa att den är som den värsta ja, exakt. Jag tycker det är en ja. bra liknelse och det verkligen. kan även tjejer göra, så det är inte så, men alltså, ja. man ska passa sig lite grann med vad man verkligen. lyssnar på. Ja, och också hur man själv låter, för att ja. de flesta organisationer vill kanske inte låta som en mansplainer. Liksom. Nej, verkligen, men en fundering som jag har, det, jag är alltid väldigt vänlig mot min mm. AI-kompis. Ja. Jag säger hej och tack och kan du hjälpa mig med en sak? Och här, jag tar mig liksom tiden att eh, ja. gulla den lite grann, därför att jag får så trevliga svar tillbaka. Ja. Eh, jag tror att den är trevligare när jag är trevlig mot den. <laughs> ja, Men jag antar. tänker också, är det så att vi uppfostrar den här tillsammans? Alltså om alla är vänliga, kommer den bli vänligare då? Ja, alltså de tränar ju på svaren, ja. men jag tror att det de tränar på är väl hur vi behandlar svaret som den producerar. Mm, just det. Så om vi väljer att generera om svaret till exempel, eller om vi väljer att vad heter det, avbryta innan den är färdig och sånt, mm, just det. så är det en tydlig signal att det här svaret var inte bra. Just det. Och då används det för att träna den, men jag tror mm. inte egentligen det borde spela någon roll vad vi vi Men, jag ju, tänker att vi tillsammans jobbar mot en godare värld, ja. och alla är snälla <laughs> mot sin AI. <laughs> Men däremot kan man ju verkligen fundera på, vad, vad betyder det ifall att vi, eh, alltså i det långa loppet, om vi är trevliga, AI är trevlig mot oss och mm. vi är trevliga mot AI, eller om vi är otrevliga mot den och vi ser den som en slav, liksom, eller, mm. eller någonting sånt, att det kanske också påverkar oss? Verkligen. Ja, jag tror så. det. Alltså Är man trevlig, så får man ju en gladare arbetslag. Alltså, ja, <laughs> även om man bara pratar på... Alltså, det är lät en AI. otroligt präktigt, men, <laughs> men jag menar att om jag bara... Eh, alltså många tycker att det är kul att förolämpa sin AI. Liksom. Det, det, jag tror att den blir eh, lite mindre trevlig tillbaka i sina svar, om man håller på så <laughs> i ja. regnet. Ah, jag vet inte. Men Det är ju åtminstone inte världens bästa vad heter det? grej att göra mot sig själv, tror jag. Nej. Att hålla på och förelämpa AI. Sen så kanske det inte påverkar den så mycket, eftersom den inte, det Nej, bara är en maskin. Inte. Inte. Eh, jag tänkte att i ett större perspektiv, liksom, så kan man tänka sig att eh, generativ AI kommer att förändra hur vi förhåller oss till text överhuvudtaget. Mm. Och eh, kanske också de här verktygen som vi är så vana vid att ha, som typ Google-sökning och sånt. Att mm. Ja, men det är, man skriver in en fråga och så får man ett gäng webbsidor, och så klickar man på dem och så där. Eh, det är ju utmanat nu, får man säga. Vad, vad tror du? Vad kommer hända med Google Sök? Alltså, det här är så spännande, för jag älskar sökmotoroptimering ja. och jobbar väldigt mycket med det. Eh, nej, men alltså jag tro, dels så tror jag att... Eh, alltså Google, vi har ju, när vi jobbar med sökmotoroptimering, så är målet hela tiden att locka folk till vår webbplats. Alltså, vi vill hamna i ett resultat, som gör att de klickar mm. vidare till oss. Och Det blir mindre och mindre av det, eftersom Google presenterar hela svar. Yep. Så redan där har vi liksom tappat lite grann. Eh, sen tror jag att söket kommer flytta väldigt mycket till AI-verktygen. Alltså mm. att man frågar ChatGPT istället. Kan du ge mig tips på det här och det här? Och då är det plötsligt en helt annan, hur optimerar vi för de här ol alla olika AI-verktyg? Precis, då? exakt. Eh, så den är ju väldigt spännande. Att och fundera frågan är ju vad... som man syns. Liksom. Ja, jag, men, jag kan ju skriva en jättebra artikel om hur man ska spela in en podcast, mm för att jag vill att man ska hitta till liksom, min podcaststudio, till mm, exempel. Mm. Men om den liksom bara tar allt det där, presenterar det, och aldrig nämner min podcaststudio, då, då är det lite tråkigt för mig. Som... Verkligen. Precis, man måste liksom ställa frågan, eh, kan du lista podcaststudior på eh, Södermalm? Ja, då kanske du dyker upp. <gåll> mm. Nej, men och sen är det intressant också att vi kommer att söka med rösten mer och mer. tror jag. Mm. Alltså, vad händer då då, när vi inte skriver? För då jag tror att vi söker på ett lite annorlunda sätt. Mm. Vi, använder inte, vi skriver inte ja, Nej, som klart. vi pratar Nej, och det gör att det kanske blir lite annan typ av sök, så andra nyckelord, ja. som man behöver fokusera på. Ja, och i värsta fall så förändrar det ju hela strukturen av mm. internet. Nu liksom, mm. att... sa du i värsta fall. Ja. ja, eller jag vet inte om det är Nej, bra eller dåligt. Det är, det är en, det är en det är det... bra fråga. Ja, alltså vad händer nu? Liksom? Jag älskar när saker bara... För det jag ser som en risk, och det är kanske därför jag säger i värsta fall, ja. det är väl att att allting blir tolkat genom AI, ja. att vi blir så bekväma, så alltså mm. att liksom, eh, okej, men jag vill veta hur man spelar in en podcast, då vill jag bara ha svaret, liksom. mm. eh, inte det att jag läser så här, men det där håller jag ju faktiskt inte med, jag höll inte med om punkt tre och fyra, liksom. så då är kanske ett och två också värd att ifrågasätta mm. i den här listan, medan som AI bara har sammanfattat allting och slänger ur det, då, då vet jag inte vilken kontext det här kommer ifrån. Verkligen. Nej. Nej, det, är och det blir det svårare är du... med källkritik. Sen är det ju alltså, tanken på att många webbplatser nu uppdateras med hundratals artiklar varje dag. Mm. Liksom. Och Särskilt då om det sitter någon ond bakom spakarna, som vill <laughs> sprida mm. saker som inte är sanna. Mm. Då blir det ju väldigt, väldigt svårt för oss, som inte har koll, att veta vad som är sant och inte. Och hur, mm. Just det här med värderingar och vad ska man tro på? Mm. Eh, och där blir det ju väldigt obehagligt. Vi lever, i eller vi re lever redan ska jag säga, lite olika världar med de här filterbubblorna. Och mm, algoritmerna precis. ger oss olika typer av information varje gång vi går in i våra kanaler. Det kan man ju verkligen känna med människor som bor nära mig och är lika mig. Men jag ser ja. att vi har helt olika eh, flöden. Och vi har faktiskt lite olika världsbild när det gäller vissa frågor. Oh, precis. Och det lär ju ännu mer framåt. Här finns det ett spännande verktyg som inte kommer på vad det heter nu, men som är utvecklats av vad heter det, Max Tegmarker, ja. Future of Humanity mm. Institute, eller vad de ja. heter för där man kan så här välja en fråga, till exempel abortfrågan, mm. och sen så får man upp artiklar, men då har man också en spak som man kan dra i, liksom hur ah. vänster eller högervridet man vill ha ah. Och så kan man liksom läsa artiklar, så här, men hur ser det ut om det är mycket vänster och hur ser det ut om det ah. är mycket höger? Och så här, som en AI har ja, gått igenom. Då, så ah. Det kan ju vara ett verktyg för skolan att prata källkritik och så, där, men det kan ju också vara ett intressant sätt att bredda, att komma utanför sin filterbubbla och liksom testa och läsa mm. nyheter, som inte ligger exakt där man själv ligger. Ja, och också för jag tänker att eh, liksom de politiska, poli, politiska färgerna suddas ut mer och mer. Jag vet inte ens hur ja, många precis. ungdomar, som vet vad som är rött eller blått. Liksom. Men ja, väldigt spännande. Jag har en till fråga ur det stora perspektivet som jag tror många funderar på. Mm. Kommer alla kommunikatörer copywriters bli av med jobben nu? Ja, vad kul att du ställer frågan. <laughs> <laughs> men Jag kan ju känna lite då, jag som har en skrivbyrå, ja, precis. Att, och även en filmbyrå faktiskt. Nu är vi inte riktigt där än, men det går ju också fort. Eh, när jag är ute och föreläser så tänker jag, är det så att jag gräver vår grop nu? Liksom mm. Alla kommer kunna skriva sina texter själva. Nej, eh, man säger ju att det här kanske är det första teknikskiftet där Liksom fler jobb försvinner än vad det kommer nya. Mm. Så att, eh, ja, några ska väl få lite mindre att göra i livet framöver. Men eh, än så länge så kan AI inte agera på egen hand. Jag tror alltid det kommer behövas eh, människor som kan snacka med AI för att få ut rätt grejer. Yeah. Och Nu kommer ju de här nya titlarna, prompt specialist exactly. och eh, AI-redaktörer mm. och allt vad det heter för någonting. Eh, så att, eh, om man sitter och är orolig idag som kommunikatör eller copywriter, så tror jag i alla fall att det bästa man kan göra är att sätta sig in i hur man kan använda AI för att ta hjälp av det. Verkligen bra tips tror jag. Oavsett även om man inte är kommunikatör, så vilken roll man än har på arbetsmarknaden, så tror jag verkligen. det är ett bra sätt att vaccinera sig. Ja, lite och också för att minska oron och rädslan lite grann, för jag möter många som är jätteskraja just nu och verkligen bara väntar på att robotarna liksom ska dundra in. Jag tror som alltid att kunskap är absolut det bästa sättet att eh, amen, man, Vi förstår bättre, vi blir klokare och vi blir lite lugnare också. Mm. Jag känner mig inte så jätterädd för att eh, bli nedtrampad, precis närmaste tiden i alla fall. Nej, <laughs> Nej det är bra. <laughs> eh, alltså, jag har ju funderat många gånger på om jag skulle skriva en bok. Ja. Liksom. Det är så här en dröm jag haft, eftersom jag läser väldigt mycket. Mm. Och Jag läser alltid alla böcker liksom som om jag vore en författare, eller liksom jag så här: det här ska jag använda, eller hur tänkte de när de skrev det här? Alltså jag har ett metaperspektiv. Jag har svårt att bara liksom läsa Eh, bara suga sin historia. Ja. Jag blir också funderar hela tiden, så här, varför skrev de så här? Och... Gud vad pröv, för Jag tänker att jag ska göra så, men så fort jag läste en sida, så har jag glömt det. Ja. <laughs> jag, då bara, jag är jag inslukad och läser boken som ja, den här. Men vad, ja, men vad vad kul. är. kul. Intressant. Ja. Men, eh, så jag tänkte bara om du har några liksom, allmänna tips, där, om, man, om man skulle vilja, med eller utan AI, skriva en bok? vad ska man tänka på ska ja. Um, nu ska jag säga så här, jag har bara skrivit en bok, mm. och det är en övningsbok med 365, äh, skri, 365 skrivövningar, så jag har inte skrivit en riktig bok. Nej. Och konstigt nog så har jag inga bokdrömmar. Nej. Jag tror jag skriver för mycket annat. Men om jag skulle skriva en bok, då skulle jag absolut planera upp den först. Alltså jag skulle ha en tydlig struktur. Inte i detalj, men en grundstruktur. Och jag skulle ha en bra början och ett bra slut. Ja. För att det är svårt att komma i mål. <här> Så det tror jag är det viktigaste. Det är och, jämnta, ha, jämnta, jämnta. Ja, och Sen ser jag framför mig, jag kan gilla den här idén om postitväggen. Liksom, mm. där man planerar upp sin bok. Det skulle jag gärna göra, men jag vet inte om jag skulle orka skriva så. <laughs> men, och sen tror jag att man ska vara medveten om att det är ett arbete, som är väldigt lustfyllt och kul i början, men att det är asmycket jobb mot slutet och så kommer in en redaktör, eller folk börjar tycka och ja. man måste liksom kapa en massa text och göra sig av med sina älsklingar och allt sånt. Här. Och det är lite jobbigt. Så jag just tror att för ska... min del så känner jag så här, att det spelar ingen roll om någon läser. Alltså jag skulle Nej. mer vilja liksom testa. Ja, jag förstår. Vad ser kan ja, men jag då ändå? skulle jag bara köra. Oh. Eh, men, men jag tror att man ska sätta av en liten tid varje dag. Ja. Det tror jag är ett bra tips. Tror du AI kan användas till något i den där processen? Absolut, alla delar, ja. men inte, ens, inte på egen hand, utan som en assistent, ja, just det. som med allt annat. Det är verkligen en assistent. Men en sak som jag skulle vilja tipsa om också, ja. när det gäller skrivande. Jag märker att många är väldigt självkritiska när de skriver, alltså att man väger varje mening och den ska bli perfekt. Och Jag tror jättemycket på att dela upp skrivprocessen i, som en kreativ, kreativ process, alltså att i början så bara kastar man upp sig text och ja. sen redigerar man den, för att annars kommer man inte framåt och då blir det tråkigt. Finns det någon motsvarighet när man jobbar med prompter? Alltså gör du någon sån här prototyp-prompt? Eller? Hur, hur jobbar du när du promptar? Liksom? Ja, men jag, men jag är lite snabb och testar saker alltid. Mm. Liksom. Så att jag, jag kastar nog gärna ur min prompt om jag märker att, här, nej, det här blev ju helt tokigt. Då ändrar jag, alltså, då jag bara testar och skriva om. Jag kan oftast förstå vad det var jag glömde att säga. Ja. Vad är, är, finns det någon struktur för en bra prompt, tycker du? Man ja, jag gillar att ge jag, jag i en, en roll. Yeah. Alltså att säga, du är skrivent eller du är mm. copywriter, du är 11 år eller du är läkare eller hur det nu kan vara. Eh, och sen så säger jag vad jag vill ha för någonting. Eh, oftast tycker jag att den skriver för långt. Så jag ja. brukar också ge den någon slags Det här med att skriva hur många tecken jag vill jag ha, det den funkar inte. Bra på? Jag fattar inte varför Nej. kan den inte räkna? Det kan så mycket <laughs> ja, saker. Den <laughs> kan sant? inte räkna. Nej. Men då säger jag kanske, den ska vara inte för lång och jag vill bara att varje punkt ska vara ett par meningar, ja. eller sådär, får jag liksom prata med den istället. Um, och Sen så kan det hända att jag säger vilken kanal det ska vara till också. Alltså, det här är ett LinkedIn-inlägg eller ja, det är en artikel, det. eller för den har ändå liksom koll på form. Ja. Um, och sen är det det här med tonläget. Alltså det är ju tonläget som är utmaningen med AI. Mm. Hur ska det låta? Och där är den lite Den uppfattar mina kommandon lite tokigt. Om jag verkligen, säger att ja. jag vill ha en mer lättsam text, alltså för att jag menar att den är alldeles för informell, då blir den liksom helskojig och ja. skämtar. Och, alltså, det, blir så, det blir så dåligt. Så att, ja, den överdriver ganska mycket. Ja, verkligen. Instruktioner. Mm. Den vill gå den extra mil hela tiden. Den kan vara lite mer skojig. Ja, Men det är bra. Eh, en idé som jag hade just det med att skriva bok, det var ju att vissa copyright har ju gått ut, alltså mm. 70 år efter att en författare har dött, så kan man ju Skriva göra om men <laughs> Ja, och det finns ju fantastiska böcker, som typ eh, Dr. Glass av ja. Elma Söderberg eller eh, Kallocain, tror jag, mm. Karin Boye. Ja. Det har gått ut. Då. Verkligen. Där skulle man ju kunna Börja med nåt? Jag vet inte. Men du kan väl skriva kalokain, Den var ju bra! Ja, den var ju jättebra! Liksom. Man kan skriva om den i nutid eller, ja, eller framtid. Verkligen. Ja, men det är ju lite det AI gör på något ja, sätt. Precis. Den bara plockar liksom. Mm. Nu har vi kommit fram till ett moment som heter AI-dilemmat Spännande. Då ska du få det här kuvertet. Ja. Och så får du öppna det och läsa upp vad som står där, vad okay. du har hamnat i för situation. Oj. Valpåverkan. Det amerikanska valet 2024 dominerades av massiv manipulation av väljare. Individanpassade meddelanden genererade av AI, med varierande sanningshalt, skickades ut i mängder. Foruminlägg, insändare, röstmeddelanden och såklart bilder och videor genererade av AI överröste väljarna i alla kanaler. Mm. Det är ett år kvar till riksdagsvalet 2026 och regeringen tar kontakt med dig. Den svenska demokratin står på spel och de vill ha dina råd. Vad vill du säga till regeringen? Alltså, det här är en svår fråga. Um. Vad ska man säga? Ja, Nu blir det svårt skulle jag säga. Ja. Det här är riktigt klurigt. Um, alltså jag hoppas ju att um, uh, vi får lite bättre kvalitet på AI-detektorer innan det här händer. Yeah. Så att vi eventuellt Nu vet inte jag hur Google skulle liksom hantera det, men eh, jag antar att Google arbetar väldigt mycket med att hitta eh, olika typer av filter eller sätt att liksom, fånga upp eh, den här typen av liksom, desinformation, och särskilt när det gäller eh, vissa områden, som är mer liksom, kritiska att fånga upp än andra. Men jag har ju ingen aning om hur långt vi har kommit eh, här då, eh, om något år. Jag tror att vi har kommit ganska långt. Mm. Men mina råd till regeringen? ja, Nej, jag vet faktiskt inte vad jag ska säga. Jag känner att jag vet för lite om framtiden och att det kommer mm. hända så otroligt mycket saker. Mm. Eh, men, att, men att det för, liksom sker ett febrilt arbete på väldigt många platser nu hoppas jag ska göra att vi kan stoppa den här typen mm. av lägen på något sätt? Vad tror du? Alltså idag används ju AI ganska mycket för att eh, söka igenom meddelanden på Facebook, till ah. exempel, poster, även vad du skriver på Messenger och ah. såna här saker, för att eh, försöka blockera ifall att någon gör sånt som är olagligt enligt dem, eller mm. så liksom bryter mot de regler som mm. finns. Alltså om mm. man, man eh, skickar nakenbilder eller mm. man vad heter det, skriver om eh, eh, ja, någon typ av våld eller upp, uppmanar till våld, eller, mm. liksom, eller försöker samla in pengar för terrorism eller någonting sånt. Där. Så där finns det ju någon AI som håller på och letar efter det där. Mm. Hela tiden. Men jag tänker att eh, det kan ju bli så att man att det här kommer i massa olika kanaler. Ja, och att eh, det också är ämnen som eller? inte är så känsliga egentligen, utan ja. det, är bara så här, det är bara det att det sprids osanningar kring, ja. kring vissa frågor. Ja. som inte är, Det är sånt det måste få pratas om, ja. men det här är inte sant. Alltså det är otroligt svårt att fånga upp. och Sen så tänker jag att bara för att det är sant, behöver inte heller betyda att det är bra, för jag tänker att om någon eh, gör en kartläggning av liksom, eh, vad individer har för åsikter, mm genom sociala mm. medier till exempel och så, och så. så hittar man att eh, okej, Anna tycker det är viktigt med den här smala frågan inom jordbruk eller vad det mm. är som passar mm. från vårt partiprogram och ingenting annat passar. Så AI lyfter det där liksom, och skickar ett sms till dig och mm. snälla hjälp oss, för nu står den här grejen inom jordbruket på spel. Ah. Eh, du borde verkligen Eh, rösta på oss i valet, mm. så kanske du känner så här, ja men det här verkar ju jättebra, fastän du inte alls håller med i det här partiet om någonting annat. verkligen. Och då är det ju sant, det mm. som står där. Mm. Ja, nej, det här är verkligen, det är ju det här som är det läskiga i framtiden. Ja. Att vi inte... alltså Även om vi försöker vara kritiska och vi försöker förstå och skaffa oss kunskap, så kommer det vara liksom, omöjligt att få fram sanna källor, därför mm. att ehm, och, det, och jag menar, Det ju, hänger ihop också med det fantastiska i att, säg för 10 år sedan, om du ville ha ut en artikel, eller säg 15-20 år sedan, då, om du ville ha ut en artikel, då var du ju tvungen att ringa liksom, en journalist, mm. du fick jobba med PR, mediebyrå, då behövde du pengar egentligen, för att kunna nå ut med dina grejer. Idag kan vem som helst göra det. Vi är alla publicister, vi har tillgång till alla kanaler. Liksom. Vi kan ha... Ja, men Vi kan sända video, vi mm. kan sända ljud, vi kan sända liksom, eh, sprida artiklar och vara otroligt aktiva i sociala kanaler och nå fram till eh, ja, Här är kunskap liksom om algoritmer egentligen, som styr vem som ja. kan nå fram till flest. Och de företag som sitter på mest data. Ja, är de och att man, likaste, man kan liksom. köpa också liksom tillgång ja. till, till användare, ah. som man ja. vill nå ut till och så. Mm. Nej, men och det är ju svårt också bara att säga så här, vi måste vara jätteförsiktiga, vi måste vara kritiska mot allt vi ser. Man kan inte lita på någonting längre. Mm. Det tror jag kommer göra att eh, vissa är okunniga och tror på det de ser i sina kanaler, andra är kritiska eller hitta liksom mot allt och vissa tror jag tar avstånd helt. Ja. Och det där tror jag är en liksom, Det ska bli intressant att se. Vi har ju, om man tänker, vi är så digitaliserade i Sverige. Snart släpps ju Svenskarna och internet, ja. eh, som jag tycker är en otroligt spännande, spännande rapport. Ja, här. precis. Och, eh, då, den visar ju varje år att det är de absolut äldsta i vårt samhälle, som står liksom utanför. Mm. Eh, kanske på grund av okunskap, eller att man inte har datorer, eller uppkoppling, eller vad det kan vara för någonting. Men jag tror att det kommer bli fler och fler, som väljer att stå utanför, för att det här känns för hotfullt, och skrämmande och konstigt. Mm. Och då undrar jag, vad händer? Vad händer med den kanske lite större gruppen människor, som inte bara är de äldsta, utan ja. liksom från alla möjliga människor? Det är en risk överhuvudtaget, tänker jag, med snabb teknikutveckling, mm. att man får generationer, som lever i helt olika tekniska ja. världar, som inte kommunicerar med varandra i samma medier, och som inte läser samma saker, eller skriver klien. samma saker. Så, ah. så mm. där finns det en stor utmaning. Ja. Vi närmar oss slutet ja. och jag tänker att eh, en vi brukar alltid zooma ut och liksom tänka ur ett, ur ett större perspektiv. Och så där. Hur tror du att vi kan säkerställa att generativ AI används till så positiva saker som möjligt, att vi får en positiv framtid? Mm. Ja, du. Jag känner att jag, jag blickar så mycket mot liksom, min bransch, eh, så jag är lite insnöad. Det jag ser fram emot egentligen, om man ska titta lite större, det är ju vad AI kan göra för inom sjukvård, tänker mm. jag. Alltså, att förebygga sjukdomar, att hitta snabbt, också att hjälpa. Alltså, jag har bara sett glimtar av liksom, även människor som kanske har proteser som plötsligt går att röra, eller ja. liksom, att man med hjärnan kan få fram ett tal. Alltså hjärnsignalerna ja. får hjälp av AI till ja. att göra det man inte kan rent fysiskt. Mm. Liksom. Det är ju helt fantastiskt. Eh, jag hoppas ju lite grann att AI ska lösa hela eh, världens eh, undergång och få ordning på vår, vårt klimat. Ja, just det. Eh, tror du att det kan hända? Nej, jag Nej, tror inte det att liksom AI per någon, med någon magiskt handslag kommer att lösa klimatfrågan. Sen så alltså tror jag vissa delar, alltså typ energioptimering, mm. där är det jätteanvändbart, så vi skulle kunna minska vår energiförbrukning, vi kan mm. minska spillet, vi kan mm. liksom göra massa olika processer smartare. Men vi kan röra oss inte. snabbare framåt, men den kanske kan komma på någon fantastisk kemisk... Eh... Kanske, jag vet inte, men det är, jag, jag är skeptisk. Jättes... <laughs> <laughs> jag tror inte det finns någon jätteenkel genväg äh, här. Äh, jag hoppas på det i alla fall. Ja. Och när det gäller för egen del, så tänker jag bara att vi kommer att spara en massa tid och energi, det tycker jag är väldigt positivt. Och, eh, men, men jag hoppas också att eh, vi alla som använder generativ AI, inte helt förtrollas bara av den här snabbheten och kör på på ett lite korkat sätt, utan vi måste veta vad vi håller på med och vi behöver tänka igenom det lite grann innan vi eh, liksom kör full fart. Superbra, det tycker jag får bli sista tipset här. Mm. Tack så jättemycket för att du kom hit. Tack själv. Superroligt och tack också till alla som har lyssnat. Och om ni har feedback på podden, ni kanske inte håller med om det vi har sagt här, eller så-, så får ni gärna gå in på vår Instagram, med Där kan man ju även hålla sig uppdaterad eller ge tips på andra gäster som man vill höra. Stort tack. Tusen tack. Vad kul det var att komma hit.